Get this shit. From Brimstone, hotspot 7 is secured. Welcome, over. Yes, I will meet Dr. Fish Goose. Dr. Fish Goose, a pleasure to meet you! Yes, sir, Dr. Fish Goose! Fuck yeah! Hell yeah! Absolutely, Dr. Fish Goose! You want to go back? Absolutely, Dr. Fish Goose! He is to be returned to the MASH immediately! Hooray! Is he still carsick? He is still carsick and you need to walk with him. What the F? Okay. What Dr. Fish Goose says is the rules. That is true. Oh, something like that. Okay, backa ner och framför. För vi har stött två patruller uppe på i omgångar. Vi ska tillbaka. Ja, vi ligger. Okej. Till vaktor. Mäschen. Och därför delar vi ut det. Ja. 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 Ankan ville det. Ja, vi kommer rulla upp med samtliga bilar i konvoj. Vi tar dem först. Då tar vi de här bruna bakom. Den är utskjuten. Är den utskjuten? Ja, det är taget. Då tar vi er först och så tar vi Black Team bakom oss. Och så tar vi i mitten. Är doktorn i bil eller? Nej, doktorn får inte åka bil. Han blir åksjuk och går bredvid. Okay. Då kräks han och ni vill inte ha Fish Goose kräk på er. Nej, det är taget. Har ni någon kille med jävla bra fysik? Behöver springa av så det är bara... Bort.
Goodbye, Dr. Fishgoose! Bye-bye!